Du vill alltså utmana mig. Du vill göra det här. Ja, det här är inte en av mina 300 subscribers, det här är det, kan jag säga. För om det här var en av mina 300 subs, då hade han vetat att du vill nog ta det längre ifrån mig. Snälla! Snälla! Ja, Hampus kan väl få markör... Nej, fan eller? Nej, Eddie är markörsansvarig. Eddie är markörsansvarig. Pensing Fields, jag borde ha förstått. Egentligen så är det ju ingen som behöver vara markörsansvarig. För att vi alla vet ju att vi landar i fencing. Så det finns ju egentligen ingen anledning att ha en markörsansvarig person i gruppen. Oj, det landar folk här bakom oss. Yes, det landar folk bakom oss. Nej, så har du kommit ut hit? Vad håller du på med? En av er. Jag trodde det var typ Hampus eller någon. Men ja, Hampus är död, så det skulle ju vara svårt om. Jag trodde det var Hampus. Men han är ju död. Han har ju gått och dött. Nu du Eddie. Nu blir han stressad. Kolla, nu ska ni få se stress. Nu kommer stressen. Nu kommer stressen. Ungefär 3, 2, 1. Nu kommer stressen. Kolla nu. Nu börjar han klicka fel. Ser han hoppa upp i taket. Nu börjar han svettas. Åh gud, nu svettas han om fingrarna. Nu trycker han på fel knappar. 9 skott i en double barrel shotgun. Det är inte en optimal situation du är i just nu. Nu är du. Nu kommer stressen. Nu är han stressad här. Kolla. Nu klickar han fel knappar. Han missar. Spring! Oh, fuck! Oh! Holy shit, Eddie. Köp en trisslott efter den här matchen, okej? Okay? Det här var riktigt spännande faktiskt. Det här var riktigt spännande. Mycket. Ja, det här var riktigt mycket action, Triss. Jag vet inte hur jag ska redigera det här sen. Nu... Det blir svårt. Det blir ett svårt sektion i streamen att redigera igenom det här. Det blir... Jag får lov att försöka ta ut det bästa. Jag får ta ut det bästa av det bästa, liksom. Det blir lite som... Jag måste klippa bort ganska mycket, tyvärr, men... Ja, det här var riktigt jävla spännande. Ja! Vad håller du på med? Åh! Var fick du den ifrån? Let's go, baby. Nej, den... Okej, okay, ja, men jag gör så. Jag gör så. Vill du verkligen skjuta sniper på mig när jag bullrushar dig med en shotgun? De där påminner lite om Triss och Kalle. Fan vad kul. Triss och Kalle kanske inte kan spela med oss, men de är ju här i andan i alla fall. Vad fint. Stå still. Ja, det är en kyckling. Nej, du driver med mig. Fuck, gör det inte, Kapten Kaos. Gör det inte. Gör det inte, Kapten Kaos. Jag förbjuder dig från att dö, okej? De där kommer ju nu när vi resar, Hampus. Var beredd att skydda. De där kommer ju nu.
Ta han fort, ta han fort, ta han fort. Snälla! Snälla! Åh, jag träffade huset! Fy fan vad sjukt! Nu du! Åh, jag träffar dem ju för fan nästan! Snälla döda någon, det skulle vara fruktansvärt kul om jag fick ett kill. Nej, okej, okay, time to go. Surprise! Okej, okay, de där är utanför cirkeln nu de, så de där kommer ju när som helst. Du har inte mycket liv kvar du eller? Du har inte mycket liv kvar. Nej, det har du inte. Oj, där är nog de där lagen. Yeah, där är ju snipersarna som var där uppe ju. Snälla, snälla, snälla! Åh! Oh. Ja, vi måste ju pusha. Vi måste ju pusha, så är det bara. Vi måste ju. Jag släppte mitt vapen. Det var ju, kan man ju ifrågasätta. Men det var det jag ville i alla fall. Jag ville ha shotgun i alla fall, så det är lugnt för mig faktiskt. Synd att jag råkade släppa min AK. Det var inte alls meningen. Men det var det jag ville i alla fall. Jag ville ha shotgun i alla fall, så det är lugnt för mig faktiskt. Not a sponsor by the way. Nu hoppas jag att ni är redo. För jag har tränat. Jag har suttit hela dagen och tränat offline. Och det kommer jag... Jag behöver inte berätta, jag ska visa istället. Kolla in det här, boys. Jag har landat hela dagen, har jag landat i Lavish Lair. Är det legit så här många som landar här ute? Det är ju inte möjligt ju. Jag blir ju så jävla streamsniper, så det är inte sant. Sorry, men... Bättre lycka nästa gång. Sorry, men bättre lycka nästa gång. Sorry, men bättre lycka nästa gång. Super, det är ett superkul spel. Woo! Jävlar vad rädd jag blev!
lycka till att segla med den här båten nu då. Nu har det en massa hål i seglet. Ja, det är bara att åka förbi segelbåtsverksam då. Lycka till att betala den där fakturan. Segelbåtssegel är inte billigt, det kan jag säga. Frågan är om det ens är möjligt att ta sig dit eller om alla vill göra de här questerna. Men let's go, vi försöker. Ah, dit kommer jag inte kunna flyga. Vi landar här istället. Okej, nu verkar ju köerna kanske funka. Så frågan är om vi ska försöka flyga härifrån. Frågan är om vi ska försöka köra. Nej, men så är det folk där också! Finns det ingen kista här? Nej, det simmar folk där också. What the fuck? Var det typ 300 personer? Det är 100 personer på servern. Men jag tror att det var 300 personer som landade typ här. Hur är det möjligt? Ja, det vet inte jag hur det är möjligt. Så ni behöver inte fråga mig. Vilken idiot landar här ute? Fuck, jag tappade bort droppet. Det var ett airdrop här någonstans. Gotcha, bitch! Nej, exakt. Nu! Åh! Nu ni! Ja, jag vet att det går lite långsamt, okej? Okay? Eller, det går egentligen inte långsamt. Det här går i mitt tempo. Det är så här jag spelar Fortnite, okej? Okay? Så egentligen är det här helt acceptabelt tempo. Och jag vet att Kalle och Triss sitter där hemma och dömer mig. Så skulle ni snälla kunna sluta döma mig, okej? Okay? För det viktiga är att man har kul, okej? Okay? Det viktiga är faktiskt att man har kul. Nej, de gör fan ingen mycket skada de här nu. Men jag har inte alls mycket skada faktiskt. Nej, gör de inte. Oj, jag äter bara godis och tittar på dig. Okej, okay, Kalle. Jag ska erbjuda lite mer underhållning. Förlåt om det är tråkigt. Nu växlar vi, okej? Okay? Nu växlar jag. Nu kommer jag lägga i en växel. Jävla, så här länge har jag nog aldrig hållit ner dubbel vid en enda rak. Ja, nu dör vi. Nu är vi döda. What? Okej. Okay. Nej! Shit, fan vad mycket kistor det fanns här ute. Undrar jag om han laggade eller vad fan det där var. Okej, det var inte jag som fick den där killen. Nej, det var han som fick den där killen. Så här är det bara jävla NPCs. Vart är spelarna då? Det var ditt sista misstag att du hoppade efter mig. Vad håller du på med? Du vill nog hoppa bort ifrån mig, bro. Vad håller du på med? Ja, grattis. Hur fan ska jag hitta det här då, hade ni tänkt? Det här behöver jag hjälp med att hitta. Nej. Det var lite vidrigt. Åh, vad irriterad jag blir. Nu kommer jag dö bara för jag går runt och letar efter det här, så kommer jag dö.
Där är han. Det var han jag sköt på tidigare. Tack. Äntligen. Tack för det där. Tyvärr så hör jag han där och han vet ju säkert vart den är. Men... ja då, Kalle lärt mig att man kan göra sådär. Jag har sett att Kalle och Hampus gör sådär hela tiden. See ya. Fan, jag borde kanske ha hoppat efter den där killen. Tack, tack Eddie. Jag har också körkort, jag lovar. Här är riktigt pinsamt faktiskt, där får jag nog klippa bort den. Jävla fucko. Du skulle ha fortsatt att utnyttja avståndet. Det här klipper jag bort va, eller? Okej! Nej! Din lilla pissunge! Aj, fred på jord. Du vill alltså utmana mig. Du vill göra det här. Ja, det här är inte en av mina 300 subscribers, det här är det kan jag säga. För om det här var en av mina 300 subs, då hade han vetat att du vill nog ta det längre ifrån mig. Get shit on, gjorde du? Ja, du! Hon sa så här. Nej, sa hon. Hon sa så här. Sitt ner.